Okej, här är vi Kalle. Espartero. Känns väldigt spanskt, måste jag ju säga. Espartero. Åh, si, senor. Okej, nej, förlåt. Valencia. Ursäkta, ja. Nästa runda, vi har en... Det här ser lite ut som Platform 9 and 3 quarters, som ni vet vad jag menar. Men det är vi inte i, utan vi är ju i Nagoya. Där har man ju varit. Nästa runda, gud det går ju fort här. Man hinner ju inte ens andas. Tokyo, det kan ju vara Tokyo. Eller? Vi gissar på det. Ja, alltså jag vet inte, får man liksom extra poäng för att man är snabb? Jag tror inte det. Okej, vi har massa flaggor här. Lite, svårt att gissa. Det här är ju typiskt Peru flagg här. Men det är det inte förstås. Okej, vad har vi då? Alltså igen, det känns lite Japan. Fast det finns ingenting i Japan. Ska vi säga Sydkorea? Det var inte det. Anledningen till att jag sa det var för att bilarna såg så jävla kvadratiska ut. Men okej, har vi något bättre att gå på? Vi kan inte flytta runt såklart. Vi har en flagga där. Ah, hinner vi. Alltså de här, röd och vit. Jag kan inga städer som har de färgerna förutom Hub. Okej. Kambodja. Ja, där har vi det. Jakarta. Den hade också en röd och ja, jag vet inte varför jag inte gick på det. Man kan ju se flaggorna kommer jag på nu. Så att det är ju väldigt onödigt att inte liksom bara zooma in och gissa. Okej, så att vi är i Frankrike. Ser ut som en fransk flagga. Sapoa. Sen är bara frågan, var i Frankrike? Alltså, det känns som en väldigt stor stad. Men, är det storleken på Paris? You traveled back to a checkpoint. Det var inte alls det. Det var, jag vet inte hur det här funkar. Okej, vi gick tillbaka där för att det var fel. Nästa runda här då. 7 sekunder, vänta, va? Jag vet inte, Polen, kanske. Nej, time's up. Okej, jag fattar ingenting här. Game summary. Vi kom tvåa. Vad är det här då? 0. Han fick inga poäng alls. Kunde han inte en enda stad?